Hejsan, dejsan, bejsan, nejsan. Du har blivit bannad från Steam. Vad fan? Hej, du har blivit bannad från Steam för att du... Va? What the fuck? Idag är vi inne på Case Random. Jag fick $300 av Case Random då. Så jag tänker öppna lite grejer helt enkelt. Men i alla fall, vi ska börja öppna en fade faktiskt. Det känns som att det är fade alltså. Allt som finns här är asbra förutom... Ja, de här då. De är ganska dåliga. Open case. Nej, så det laddar. Vad är detta för någon? Skammar de mig typ? Okej, nu. Jag får inte de där jävla SSK'n alltså. Jag gick profit. $29. Yes. Ja. Men hur får jag sms när jag inte ens har på? Ja, hallå Joel. Hejsan, jag är mitt uppe i en inspelning här på caserandom.com. Vill du vara med? Ja, gärna. Okej, ta moppen och kom hit. Ojsan. Hej. För jag fick precis denna. Åh, vad fint, jag ställde ett rummet. Tack. Nu är Joel här helt enkelt och vi ska fortsätta öppna då. Vilken låda vill du öppna? Jag tänker helt enkelt att vi kör på knivlåda. En knivlåda redan? Nej. Okej, jag tycker helt enkelt att vi börjar lite enkelt med en USB. Yes, det tycker jag också, för jag har ingen... Jag klickar. Ja. Nej, du får klicka. Men det här är den som är nice, eller? Men den är värd hur mycket som helst i Star Trek. Nej. Jo. Du får klicka, du har till. Ja, jag vågar. Du är fan lem, eller vad fan du är. Okej. Okay. Fan, vad långt tid tar det. Det laddar, det är kört. Nice, det var... Det var helt enkelt slut. De skammade mig. Okej, okay, nu. Oj, sant. Ja, jag måste ha den här jävla kill confirm nu. Oh, den var asnära. Oh, ser du? Oh, det är nice. Vi gick profit. Fan vad nice. Ska vi öppna en fade till? Vi öppnar en fade till. 1, 2, 3. Oj, jag måste ha en keramit fade. Ja, tänk... Om jag får den så får jag den. Om vi får en keramit fade då får du den. Okej, okay, nu. Ge mig den här jävla... Ge mig en kniv. Jag kommer få en kniv. En till, nice. I och för sig jag gick profit, men yes. Det här var mycket mer, den var värd mindre, men det var för det var en annan. Men varför får jag ingen kniv? Ja, men jag tänker att vi öppnar en till. Nej, men släpp mig. Ska vi köra en... Winter case. What is this? Och Medusa kommer vi få. Der. Men den är 19. Ja, jag vet, det är 19 och det är som är grejen. Det är lite så här, du kan, alltså... Man vet inte riktigt. Jag kan ju få en Dragon Lore. Ja, som jag fick. Ja, han fick en Dragon Lore och sålde den och köpte en moppe för. Ja, det var dock nice, men alltså det är helt sjukt att du ens fick en Dragon Lore. Okej, en AVP-låda öppnar vi. PvP. Du får klicka. Jag kommer få en Dragon Lore, jag lovar. Jag lovar att den kommer åka precis förbi en Dragon Lore. Oh. Ja, det gjorde den. Alltså det är helt sjukt. Redline, jag gick profit i alla fall. Ja, 12. Eller mycket köpte. Hur mycket kostar det? 4. Fyra, ja, det är nice. Vi har gått profit hela tiden, fan vad nice. Så jag tänker, ska vi öppna en till fade? Alltså, vi öppnar en till fade. Ska du gå på toa så kan jag öppna. Nej, du kommer öppna massa den här. Ge mig en jävla kniv nu. Alltså, jag har ingen kniv. Jo, då, men... Kom igen, stanna. Alltså, det är helt sjukt. Nej, vad är det? Jag tror fan att du skulle gå den. Ja, jag tror också. Alltså, nice. Jag trodde på det. Jag fick nästan. Okej, open case. $4. Oj, sand. Yes, easy profit. Det var ganska... Det var inte jättemycket profit. Det var som förväntat. Elite case, vad är det? Elite, nej men $150. What the fuck, vad är det? Oh, det är nice saker. Är det bara bra saker? Det är bara, men alltså grejen är att man kan ju få dåligt också. Alltså det kan ju vara... Halloween kan vi öppna. $9. Ej, $9, vi öppnar den. Jag känner på mig att jag kommer... Ja, jag kommer inte få en kniv, men jag kommer få sån här buttplugs för att jag får titta igenom mitt där. Den är fan 30. Ej, vad nice. Vi gick profit. Det är helt enkelt. Vi går profit hela tiden. Det är någon som de har riggat den åt oss, så vi går profit. Eller, nu kommer jag få något dåligt. Jag vill ha en kniv, varför får jag en kniv? Ja, nu. Nej, alltså nej. Vi säljer den för den är så jävla ful. Så kör vi en till. Vad är problemet nu? Jag vill ha en kniv, de har typ gjort den så vi inte kan få. Sådär, oh my god. Varför stannar den inte? Ska vi ta en winter case? Ja, ja. Vi tar en winter case, okay, helt seriöst. Nej, vi kör. Okay, vad risker det? Det är bara en risk taker. Kom igen, en kniv, jag vill ha en kniv, jag fattar inte.
Oh my god, jag trodde på den, jag trodde på den, jag trodde på den, jag trodde på den. Alltså jag, damn. Fan! Åh, oh, jag får dampa. Vi säljer den bara, jag orkar inte. Ska vi öppna en kniv då? Ska vi typ göra den för en lite hype? Jo, vi öppnar. Ja, säg någonting bara, för jag... Alla kines. Okej. Okay. Det kommer säkert inte hjälpa. Jag kommer få den här Safari Mesh, alltså jag... Jo, alltså what the fuck? Fan! Rör inte... Vilken ful kniv. Jag tror fan det är på riktigt det fulaste. Ja, men jag är fan nästan helt säker på att det där är fulaste skinnet som man kan få på den fulaste kniven. Jag vill öppna en fade, jag vill ha en kniv härifrån. Ge mig en kniv, jag fattar inte. Har de typ gjort någonting så inte jag kan få en kniv? Eller jag fick ju en kniv, men en... Yes! Men vad är det med de här jävla... Oh, 30 euro! Ja, det var bra dock. Låt mig vara. Vi säljer den på direkt. För att jag vill ha en kniv. Jag får bara revolver. Har du fått något annat när jag öppnar en fade? Nej! Jo! Alltså, va? Det är ju någonting skit med den här sidan. Vi har ju inte gått minus om vi öppnar en fade. Och nu går... Han fick en sån jävla kniv. Ja, de... Alltså, va? En kniv nu. Kom igen. Nej. Nej! Alltså, vad fan! Och det är ju klart att det är, jag ska vara en jävla revolverjävel där. Alltså, ser du nära? Vilken är proffs? Fuck! Alltså jag lovar att de har gjort såhär, jag kan bara få R8 revolver. Jag lovar att de har gjort såhär. Ska vi köra till? Sista! Mm. Jag ska ha en kniv. Du har fan 200 dollar kvar, det här kommer bli en lång liv. Mm. Kom igen. Okay. Den är fan värd. Alltså kolla, lyssna! Det var mycket. Oh, what the fuck? Try again. Okay. Men jag vill se! Nej. Det är ju tur om man inte ser. Men jag, det är, men jag börjar undra, jag är... Okej, jag, ingen kollar då. Okej, okay. Vi vänder oss om. Ja, vi, så. Aj. Ja. Vad är det för fel på den här sidan? Ska jag typ kontakta dem nu? Alltså helt seriöst, ska jag men typ... Men det är inget ljud på sidan. Vi kör trade-up. Ska vi köra någon? Ja. Okej, okay. Nej. Han klickar. Gick med profit. Ej, Joel Karl. Vänta, nej. Ej, vad nice, det där var nice. Men vi har fortfarande inte fått den. Ej, kolla, han fick en marble fade karambit. Ja, men det, varför fick inte vi den? Oh, what the fuck. Okej, jag, antingen får jag en sig. Nej, men vi öppnar en till knivlåda tycker jag. Vi gör det. Vi gör det. Alltså jag behöver en kniv och det här är det enklaste sättet för mig att få en kniv. Öppna en knivlåda. Jag vill ha en butterfly knife. Buttflags. De är fina. Vi kör igen. Vi säljer den direkt. Okej, vi gör det. Vill man gå profit så ska man bara öppna fader, för jag får bara, vad heter det, revolver. Så att jag kommer få en revolver eller en zebra nu. Jag vet inte, det är inte ens spännande att öppna en sån här låda längre. Kolla, en revolver kommer komma nu. Nej, det har kommit nytt nu. Jag kommer aldrig få en karambit fade. Oh, yes! 30 euro, yes! Ey! Vi kör covert. Mm, det gör vi fan. Vad kan man få ens? Hur kan man få en medus? Oh, yes! Alltså jag gick inte profit, eller gjorde det. Men jag, fan, det är ju exakt den jag vill ha. Ej, vad nice. Det var nice, kör. Vi kör en till. Fan vad nice, det var exakt den jag önskar mig. Julklapp. Ja, faktiskt. Nej, men det var inte så jättenice att jag fick den i de här casen, men. Ja, den är nice också. Nej, jag gick inte profit på den, eller? Hur mycket jag köpte jag lånat för? Nej, den är inte profit. Alltså, vi gjorde den för 240 igen. Mm, det är det för typ. Vi kommer ju aldrig komma förbi 240. 240 var en siffra. Ja, det fanns att. Det var nice, det var nog värt att öppna en AV-låda. Fast den var typ nästan som en gick profit helt seriöst. Fast den var snygg. Ska vi köra en knivlåda? Vi kommer ändå gå profit igen, det är bara öppna en fade så får vi en revolver. Så vi en karambitslåt. Jag har kollat. Mm, du har såhär kollat såhär x-ray. Det är så, jag tror den här sidan är riggad. Jag tycker vi kör en sån här. Okay. Vi kör en new knife. Nej. Oh, nej.
Det där var nice. Ska vi öppna en till knivlåda och sen öppnar vi lite sån här, ska vi göra det? Om vi får, om vi går profit på den här knivlådan. Ja. Så öppnar vi den. Ja, ja men det, ja, det gör vi fan. Okej. Åh, rustgold! Gick vi profit? Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde vi. Nej, det gjorde, jo, det gjorde du fan. Fy, vad nice. Och den här är värd. Sälj den. Ja, den är inte ens. Eller ska, ja. Alltså, den är inte ens fin. Hur fan kan den vara värd så jävla mycket? Vi kan öppna knivlådan. Ja, det kan vi fan göra, ey vad nice. Vi gör det då. Nej eller, jo, så vi gör det. Nej vi gör det, vi gör det. Vi kommer få en kamp i sådana. Sänk den, den är. Men varför får vi bara shadow daggers? Alltså, nu har vi döpt om denna lådan till R8-lådan. Och vi kommer att ta den för en R8, det är ju ganska uppenbart. Ska men... vi döpa om den till det vi vill ha? Ej, det är typ smart. Ja, just som vi sa ju hej. Ja, men vad är det för fel på den här lådan? Kan man klippa hitta nu för tiden? Jag får en kniv i en knivlåda. Ej, den är mycket värd. Somebody. Jag öppnar en sån här vintercase då. Det är faktiskt att vi kan få en kniv. Yes, vi får en kniv! Hey! Fast vi köpte den för 20, ja vi gick inte jättemycket profit men det där är nice, det där är nice. Vi kör fade igen, open case. Ja, R8 revolven så att säga. Jag tror jag kommer få en R8 eller en zebra. Oh! Oh nej, det gick alltså. Sen är du, vi har inga pengar kvar så att det. Oh! Nej! Nej alltså! Alltså ser du hur nära den är? Och det är klart att vi får en zebra som vanligt alltså. En för då. Ja, en för då. Den har vi inte öppnat den. Nej, vi får inte öppna den sådär. Jo, ej, vad nice, ej vad nice, vi säljer den direkt. Mm. Kan vi öppna en till fader bara för skojskull, vi kommer få en R8, det är klart, men R8 eller fader zebra kommer vi få som vanligt. Om vi får en kniv så får vi köra besök. Nej, vi kommer inte få en kniv på en annan, vi får, ja, jag tror det, ja, okej. Hej. Sista lådan. Va, vad fan är det här? Ej, det var fan, case har du nu. Ej, vi kommer tillbaka. Vi är tillbaka i banan igen. Nej, nu är det nog dags för att avsluta den här videon. Men ni får det riktigt gött faktiskt. Vad säger du själv? Ja, hej då. Hej då.